Jag tror du känner igen den här historien. På kontoret är det för varmt en dag och nästa dag är det för kallt. Man måste ringa och rapportera in att klimatet inomhus inte är som det ska. Den traditionella lösningen är inte på något sätt optimal. Det är långa resor med bil, timmar på vägen och ett koldioxidavtryck som är större än nödvändigt. Väl framme så placeras mätutrustningen ut och den ligger och loggar mätvärden i ett par veckor. Och då måste man åka tillbaka till kontoret och vänta. Efter 2 veckor åker man ut och hämtar en giver som kanske inte ens har samlat in rätt värden. I dagens värld är inte det här bra nog. Tänk om det fanns ett bättre, grönare, mer effektivt sätt. Vår sensor med inbyggda givare rapporterar direkt i realtid till en plattform där man kan se data. Den är lätt att bara skicka ut till vilken kund som helst och på ett par minuter så kan den placeras i kontorslandskapet och börja skicka mätvärden. Tack vare att den använder mobilnäten så kan den överföra data i realtid oavsett var i världen du är någonstans. Inget mer väntande på resultat i veckor, inga mer onödiga resor. Bara koppla in, sätt igång och få data och insikter direkt. Genom att överbrygga avstånd så skapar vi inte bara mer bekväma arbetsplatser utan bidrar också till en mer hållbar framtid. Det här är framtiden för alla er som behöver ha koll på inomhusklimatet. Med realtidslösningar kan vi minska resande, spara tid och göra en insats för miljön.